bjudit in två andra gäster. som ska komma hit. Varsågoda, ni får presentera er själva. Ja, jag heter Thomas. Ha? 20 år gammal. Ha, och du? Jag heter Erik, och är 19 år. För Ni har levt på det här, i, som en, ett gymnasiearbete. Var det, va? Ja, precis. det var för, ja, förra året, helt enkelt, när vi gick i trean. Så har vi de här projektarbetena, gymnasiearbetena. Mm. Eh. Nu vet jag inte, jag tror att ni ska flytta lite närmare Stefan. Mm. Är det så Så, där det. så blir det bättre. Så får vi er bra med ett gymnasiearbete där ja, ni... Ja, precis. Eh, och vi hade ju, som ni pratade om tidigare, läst om eh, den här Rob Reinhardt som startade mm. Mm. Eh, som han som har, ja, Det är väl den framtidsvågen som Joyland har ridit mm. på. Eh, och Han har ut ett, ett blogginlägg för ja, tre, fyra år sedan som mm. heter How I Stopped eating food som vi läste och var extremt intresserade av. Han mm. ja, levde på Sen, Bara pulver och oljebaserad mm. det. Och Ni blandade ihop er egen shake. Mm. Jo, exakt. för det fanns inte att köpa. Nej. Soylent hade precis börjat att skicka ut, men det var bara inom USA. Så Vi kunde inte beställa hem till oss, då. så mm. vi tänkte att då gör vi vår egen. istället. Och Soylent hade, de hade en mjukvara som man, man kunde lägga in alla sina ingredienser så att man får en, optimalt balanserad diet då, som är mm. perfekt mm. näringsmässigt sammanhållande. Vad händer med er då när ni åt? För Hur länge åt ni? Tre veckor. Mm. Och, mm. Och ni idrottar så också? Eller ja precis, i... vi håller på med fridrott, vi gick mm. gymnasium, mm. så, ja. så det är sex gånger i veckan ungefär. Ja. Mm. Så, så vad vi händer Eran ligger vi på 2400 kalorier, mm. vi våran tror jag var på 3600. För att ni idrottar så mycket? Ja precis. Mm. Men var det tråkigt? Vi undrar ju det, Kalle. Ja. Hur tråkigt blir det? <laughs> ja, alltså vi eh, gjorde experimentet för att eh, se om det var hållbart helt enkelt. Mm. Eh, och vi bestämde oss för att vi enbart skulle leva på det här i tre veckor. Ja. Eh, men det är klart, det var ju lite tråkigt. Eh, man får ju inga de här kulinariska upplevelser. Nej, man kunde inte gå ut med andra. Och Nej, det var och inte så gott. Man fick inga sociala måltider. Men, men Är ni lika på samma sätt båda två, eller? Ja, absolut. Jag mådde... Inga dippar. Nej, Thomas, hade ju, mm. du hade ju en. Jag hade där. första veckan tog det taget när jag anpassade mig. Mm. Men det var ju som du snackade om tidigare med, med sockret också. Att det, våran del innehöll i princip inget socker överhuvudtaget. Mm. Och då blir det ju en liten anpassningsperiod. Ja, det. Och det var väl lite. Abstin Men såg ni fördelar med det? Det är tråkigt för Man kan inte gå ut och ha kul och man kan inte gå på krogen. Och... Ja, jag, jag ser extremt många fördelar. Med det. Aha. Vi gjorde det som sagt, bara för näringsperspektivet. Aha. och eh, Det vi upptäckte var att vi, allting vi stoppar i oss i princip tar kroppen upp. Så vi hade ju i princip inga produkter överhuvudtaget. Men såg ni inga nackdelar? Alltså socialt? Eh, jo, valet? självklart det är ju socialt då, för exempelvis på luncherna i skolan så de andra satt och åt mat och man själv liksom drack den här drinken då. Eh, så de flesta luncherna så åt jag inte den med mina klasskamrater utan jag eh, tog en drink och pluggade istället. Och det är ju en fördel också. Det fick mycket bättre betygen alla andra. <laughs> ja, det, det vet jag inte. Men eh, man har ju valet att eh, äta socialt istället, om man då tänker att man inte mm. äter den här uteslutande. Mm. och Det är väl kanske det som är största fördelen att folk dricker alkohol socialt. Varför ska man nog inte kunna socialt. Mm. Jag tänker det måste ju vara bra med den här typen av produkter om man hamnar i väldigt extrema miljöer. Mm. Är det som så att det inte finns tillgång till riktigt mm. föda och du... Istället för skräpmat och sånt där eller vad man... Ja vill. och det men även om man liksom kanske åker ut och ska kampa mm. eller att man liksom i kanske militär sammanhang och, mm. eller seglar hade mm. inte mm. vet att du har tillgång till bra föda utan... Seglar så är det. Det. Ja. Om det är någonting man längtar efter när man äntligen kommer ja, i hand så, så är det, det den där goda ja. maten. Ja exakt. exakt. det är ju så. Men där det, det är man tvungen att ha sådana här drycker eller frystorkade det blir mm. den här typen av mat när man är utanför. Mm. brukar prata om astronauter också, men det är inte riktigt så med de i senaste. De är inte ute så länge. Men får jag bara fråga då, vad händer till exempel med det här att man inte tuggar? Vi tycker det är tråkigt att inte få tugga. Ja, det, vad, vad är det? Vi har ju, det, har ju fått den här mekanismen av något Ja, fel. det är ju spännande, för just tuggningen i sig har man kommit att fund på senare år, att den har en mycket viktigare funktion än vad vi tidigare har trott, det vill säga själva tänderna signalerar mm. upp till hjärnan och stimulera hjärnan och man diskuterar också till och med att äldre som inte börjar tugga eller sina tänder har ökad risk att få demens mm. och det är en otroligt otroligt viktigt i i det så jag skulle då tycka med den kunskap som man har den tuggning som man vet har en viss med. tuggummi till det där. Du får pigga upp festa att, ja. att vi tuggade tuggummi eh, mellan måltiderna ni Just för det. att ja vi visste att visste det är, det är viktigt. Ja. Ja. Vad kom ni fram till i resultatet för det här var ju ett arbete ni skulle ju komma fram till någonting. Ja, vi kom väl egentligen fram till att vi om vi skulle göra det igen så skulle vi vilja kombinera den här drycken då, eller våran dryck tillsammans med vanlig mat just för att det blir tråkigt länge man får inga Får inga kompisar. och inga <laughs> sociala måltider. <laughs> Men, Men vi, vi, det som vi tyckte var positivt var att vi fick ju extremt mycket tid över. Mm. Ja, gick ni ner i vikt? För det är ju ändå så att man äter ju mer kontrollerat. Även om det är så att varje måltid som vi nu ska ja. äta är ju som en sån här som vi brukar äta. Ja, vi gick ju ner i vikt bägge under de två, tre första dagarna. Och sen jag höll mig på en stabil nivå sen och du gick till och med upp lite i vikt ja, det, det var sen stabilt, marginellt det var men det var, det var stabilt det var ju vårt mål. Vi vill inte ja. gå ner i vikt. Just det, som vi tränar mycket också. Så vill vi... Jag på ert arbetet mm. lite grann och så mm. såg man ju det problem som typiskt blir med det här att så har ni svårt att få i den mängd som ni egentligen framförallt i början man stabiliserar det är oerhört svårt. Att dricka tillräckligt mycket och den där mätningen som naturligtvis har sina antagningsvis biumpedanser. Ni tappar i muskelmassa ungefär ett kilo var. Under det går ju inte så bra när man tränar men det är typiskt i början. Sen innan man, kanske man ställer man kan, in det ordentligt. Ja innan man ställer in för det, det är mm. svårt med aptit. Vi har pratat om aptitregler och så vidare. Det här är ju någonting som man äter och man vet om det. Och innan man hittar det där då och ingen vet ju riktigt men det är precis som du säger att de flesta som går på det här klarar inte det under längt utan man måste äta det ihop med Skulle mat. ni kunna göra igen? Absolut. Oh, okay. Jag tänker börja med det igen, men då i samband med sociala och kulinariska måltider. Alltså, så du byter ut ett mål mot... en? Ja, så, men, jag, jag vill ha det när jag kanske äter en frukost eller Aha. bara vill ha någonting snabbt eller okay. när jag är ensam hemma och skulle bara laga Aha, snabba okay. istället. Mm. Ja. Ja, eh, vi får se hur det blir för oss. Det ska bli spännande. För vi ska, du, du ska filma dig och i dina miljöer och så jag också. Yeah. Om vi kommer att bara ringa till varandra och gråta ut. <laughs> exactly. Eller, hur det blir. Eller också tvärtom, vi får massa vi tid kan ha någon över. form av sån Skype. -medilitar. Ja, vi det vi sitta och du och jag. Hör, ja. ni, tack för att ni kom. Vi testar och Stefan ska följa upp det här också. Imorgon är vi tillbaka igen och då ska vi fortsätta på det här temat. Jag har bland annat bjudit in en professor som säger att det är inte är farligt att vara hungrig. Det är en känsla vi har fått. och det det. är ingen panik i det. Däremot så ska vi också ägna oss i det här programmet åt den här goda maten som faktiskt är väldigt nyttig. Nu har det varit mycket som är onyttigt. Så vi återkommer med det Med det så tackar vi för idag. och vi ses imorgon.